This is Raw, the foundation for all ambitious craftsmen. The range is great, but the quality demands are even greater. With climate-friendly alternatives for a better tomorrow, today, this is Raw. Den här. Emil, Olof Palmes släktgård. Take it away. Det här är ju en grej som vi fick göra när jag gick min fantastiska byggutbildning. Och då har de fått för sig att vi ska åka till Olof Palmes släktgård i Lettland som han har. Som tydligen har blivit ett barnhem. Och renovera. Och det här ska pågå i flera år. Så att de flesta som går byggutbildningen ska få chansen att åka på det här. Drömresa. Ja, det var ju en drömresa tyckte jag. Ingen i min klass skulle med. De tyckte att det där var helt jävla värdelöst att åka. Men jag tänkte att jag åker själv. Åker över dit och vi kör igång och bygga. Det går ju bra liksom. Det här är en liten by som heter, jag tror den heter Skangali. Kan vi googla sen. För alla som vill titta på Olof Palmes släktgård. Ja. På morgonen när vi vaknade så insåg vi att vi hade ingen material. Vi behöver plåt för att göra klart de här plåtdetaljerna. Och då kommer en byggherre som är, jag vet inte vad jag ska jämföra med, han glider in med rosa skjorta, bakåt slickat hår, är från Danmark, skitfräsig, har med sig en tjej med jättestor pälsboa och högklackat ut i den här jävla leran. Och jag funderar, samklang med Lettland känns som. Ja. Ja, det var så sjukt. Jag tänkte, vad fan är det här? Och han presenterade sig liksom som bossen över det här projektet. Och han skulle kunna ordna så vi fick med plåt. Så han ringde dit två grabbar som såg ut att vara 14 år. Men de skulle hoppa in i en lastbil. Skicka åt dem en näve pengar. Och så skulle de åka till Riga för att köpa plåt. Det var ju långt som fan. Åkte du med? Ingen fick åka med. De drog själva. Vi väntade, gick en hel dag. På morgon vaknade vi, de hade fortfarande inte kommit. Och den där dansken började bli så jävla förbannad. Runt lunch kommer det en bil på vägen. Fort som fan. Och bara kör liksom slalom över hela vägen. Glider in på gården, tvärnitar. Ut ramlar de här killarna. Så jävla bombade. Inte en plåtbit med sig. Inte en spik. Inte en krona kvar. De hade ju liksom fått ett kuvert av han med deg. Och så de drog in och såg att fan, nu kan vi supa i två dagar. Vilket de gjorde. Och han blev så jävla förbannad. Så det var första gången jag såg. Han tog tag i dem liksom och örfila upp dem med öppen hand. Framför oss då, så att vi skulle se hur det går, minns han. Och han blåser den här dansken. Det blev inget. Du var där, hur länge var du där? Jag tror jag var där i 10 dagar. Och vi fick plåt på slutet så vi kunde göra klart en liten del. Sen fick du åka dit en annan kurs med plåtslagare och göra klart allting. För det var bara kaos när vi var där. Men det kanske var därför de sa innan att det skulle hålla på ett par år. För de visste att det här blir struligt. Det här blir strul. Gud. Så då fick jag ju se hur det kan gå till. Liksom, när man får öppet stryk för att man har supit upp byggjobbens pengar. Nu vet man att Olof Palmes släktgårdstak har liksom byggts på det här sättet. Det måste vi plus att ditt namn finns jag där. Ja. Ja, mitt man är med där. Man heter Olof Palmes pojk. Alltså. Mårten, det var någon Mårten som, Joakim. Mårten var det nog kanske som var lite involverad i det där på den tiden. Men vi får kontakta honom och kolla. Ja, vi får göra det.